Nei, Jonas. Bare kolla at alt er bra. Mm. Du, kan jag ta ett foto på dig? Är det för webben? Nej, privat. Jag tänkte skicka ut till polarna. Gardell bland herrkalsongerna. Jävligt roligt faktiskt. Jag ser lite glad ut. Allt faller. Ny dramaserie. Det är bra. Premiär i januari. Jävligt bra.